Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i lopp tre, V4:ans första avdelning. Snabb ut mot ledningen nummer fyra, Global Tendency. Galopp i starten för 13, Trombone. Nummer 5, Juni Håleryd tar nu ledningen, har på utsidan 6, Like a Star. Så galopperar nummer 6, Like a Star. 5, Juni Håleryd leder när vi strax går ur den första svängen. I rygg på ledaren följer 4, Global Tendency. Framåt först i andra spår, 11, First Lady Michelle. Galopp i invändigt läge för ett Lajo Stiva. Som fjärde häst nummer 9, Bella ST. 500 meter på ledande 5, Juni Håleryd på kilometertiden 16,9. Har 11, First Lady Michelle snett utvändigt som tas upp där i andra spår, backas ner som ett... Diskvalificerade hästar, nummer 1, Lajo Stiva, Kristoffer Eriksson, nummer 13, Trombone, Håkan K. Persson. Vi har dem strax ur den andra svängen, drygt 1200 meter kvar med nummer 5. Juni Håleryd i ledningen som är på väg upp för passering 1000 meter. Snett utvändigt om är ledare nu nummer 8, Vångs Felicia, varvet på 17,3. I rygg på ledaren 4, Global Tendency. Andra utvändigt har 14, Tipsy, tredje invändigt 11, First Lady Michelle, tredje utvändigt 10, Miss Euphoria, fjärde invändigt 2, Miss Rögland. Fjärde utvändigt nummer 7, Chili Jordan. I femte utvändigt nummer 3, Junona som nu stöter först i tredje spår. Där bakom finns också 6, Like a Star. Allra sist på innerspår 9, Bella STNS sist 12, So Perfect Day. De är ute på den sista bortre, halva längdens ledning där framme. Det har 5, Juni Håleryd som har 8, Vångs Felicia utvändigt. 14 tips nu till attack i tredje spår, 1500 meter på 17,8. Vi har dem inne i slutsvängen, mindre än 500 meter kvar. I dryga längdens ledning nummer 5, Juni Håleryd. 8, Vångs Felicia snett utvändigt, har lite problem där utvändigt i rygg på ledaren. 4, Global Tendency, spåren nummer 14, Tipsy. 5, Juni Håleryd leder här vid upploppets började, drygt 200 meter kvar följd av 4, Global Tendency. Men det är 5, Juni Håleryd som leder med 150 meter till linjen 4. Global Tendency försöker invändigt. Klart grepp dock för Peter Untersteiner som sticker ifrån den sista biten med Juni Håleryd. Resultat lopp 3, V41, Svensk Travsports grundserie, storlopp här segrade 5, Juni Håleryd, Peter Untersteiner. 2 blev nummer 4, Global Tendency, Johan Untersteiner och 3 blev 11, First Lady Michelle, Sören Boel. Ordningsföljd 5, 4, 11. Nummer 5, Juni Håleryd är uppfödd av... Håleryd aktiebolag Örkeljunga ägd av Stall United handelsbolag Allingsås. Tränad och körd av Halmstads Peter Untersteiner.
Hälsa kretsen kring Juni Håleryd. Välkomna fram till prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Juni Håleryd tar karriärens andra raka seger när hästen som ägs av Stall United, eller United från Alingsås, segrar tillsammans med Peter Untersteiner. Jag har en svag magkänsla att dessa ägare även ägde Glamour Håleryd, eller äger Glamour Håleryd. Först upp i ringen. Vad heter du? Lars Anders. Grattis. Ja, tusen tack. Ja, det var... Jag missade första loppet, satt framför tvn uppe i Norge. Norge? Mm. Hur är du där? Ja, jag bor på semester, familjen. Vi skrek hela huset upp och lossna, så att det var riktigt roligt att vara på plats idag. Men idag verkar du dämpad. Ja, men... Ja, odämpad är man. Det är inte en öl innanför resten idag eller någonting, så det är klart att bli det dämpad. Vad är det här för gäng? Ja, det är ju som Glamour-gänget. Glamour Håleryd. Ungefär samma gäng. Och så blev rekommenderade denna då för drygt ett år sedan. Samma mamma, va? Ja. Men kanske en bättre pappa ser det ut som. Fast Glamour var väldigt fin i början där. Ja, ja, hon har det i sig också. Så att det plockar Peter för snart fram en del också nu. Så det är bara att suga åt sig, två råka segrar, men det var det på Glamour med, så därför får man hålla sig ner på jorden. Va? Så att, ja. Ja, ja, jag har inget mer att säga. Nej, men då går vi till kusken. Vad har du att säga? Jo, jag var mycket nöjd med henne. Hon var med på noterna idag och liksom visste att det var tävling. Och öppnade riktigt bra till och med. Så... Överraskande bra. Ja, verkligen. Vad har hon för egenskaper i övrigt? Nej, jag har ju haft en inre tro att detta blir en riktig speedkula när hon blir färdig. Och med den lilla jänkarvagnen och barfota runt om så småningom, då ska det gå undan. Men det ska alltid upp till bevis. Men jag är väldigt nöjd med de här två loppen i varje fall. Känner man det direkt att det här kommer bli en speedkula som du säger? Ja, jag hade den feelingen och det visade hon ju faktiskt förra gången. För det gick ju ovanligt fort upploppet ner för att vara ett nollelopp. Så hon har väldigt bra teknik. Glamour, syrran som de här gubbarna ägde och kvinnorna. Börjar med två raka. Är det här en bättre häst? Ja, allting tyder på det för hon har bättre teknik. Hon kan växla tempo. Glamour liksom seglar lite på steget och får hålla andan lite när starten går. Men Juni har ju en underbar teknik, det måste jag säga. Har du någon treåring som har bättre teknik? Ja, det vet jag fanken. För hon är väldigt kvick i benen. Men sen hur hon går när det blir körning hela vägen, det återstår att se. Grattis detta. Tackar. Peter Untersteiner, Stall United. Juni Håleryd vinner Svensk Travsports grundserie. Segerflering lopp 3, det var V4:ans första avdelning och Svensk Travsports grundserie storlopp. Här kommer vinnaren, nummer 5, Juni Håleryd, tränad och körd av Peter Untersteiner.